1:00 maraton. Hur långt kan de springa då? Men älskling, sök på internet. En polare sa att man kan hitta allt där. Ja, men just det har jag också hört. Ska vi se. NOO maraton. Jaha, det var något sånt. Men jag undrar hur allt det här funkar egentligen. Det är bara en massa databaser och tjafs. Det här är så, för jag har hört av en kompis att det är riktigt svettigt att jobba på Google. Jaså? Ja. Vi kanske ska prova att söka på någonting riktigt svårt. Vattennivån. Selångersån. Ny sökning. Vattennivån i Selångersån. Proffe, kolla det där du. Ingen öst, ingen ro. I will do the Google work for you. En sökning på Al-Qaida. Sätt på FRA-filtret innan du börjar. Ja. FRA-filter på. En ny sökning. Kat. Kat. Fråga om de menade katt. Ja. Ny sökning. Fackförbund. Från Kina. Kina? Ja. Ja, då får du skicka en 404 error på den där. Vi måste censurera allt som gäller mänskliga rättigheter i Kina. Ja. Rolf to base. Rolf to base. Kom in. Vattennivå 4,7. Ja, det är uppfattat. Tack. Ja, 4,7 meter. Mörtläge idag. Men nu kan vi prova något riktigt svårt. Plus elefant minus el plus maj. Vad fan, en matematisk fråga. Så här på morgon. Fattar du vad de menar? Nej, vi får nog göra en fuling där. Jag tror jag tar och kollar med Yahoo. Ja, det kan Se vi här. göra. Yahoo. Minus plus elefant minus el plus maj. Ja, det är en rebus, grabbar. Majfant. Wow, det där tog tid, men de klarar ju. Ja, men jag har hört från en polare att man kan kolla in gatorna direkt från Google. Jaså? Ja. Fy fan, det måste vi prova. Vi tar Sundsvall. Läckert. Klicka framåt. Hohoj! Tufft. Framåt. Framåt. Höger. Vad segt det gick nu då? Ja. Fan och
Bra. Framåt. Så bra. Bra, så vi kan fortsätta. Framåt. Där. Älskling, dubbelklicka. Jag har hört av en kompis att det funkar bättre då. Okej. Och fan vad tufft ändå. Ja men du, det finns ju bildsök. Vi söker på något smarrigt. Okej. Athletic working man. Jaha, nu börjar snusket. Jaha. Roffe, kan du komma in till fotateljén en liten stund? Ja du Rolf, ännu ett delikat uppdrag. Google. Muscle Searching Engine. Här kan vi sitta hela natten och bara söka. Ja men visst. Men du vet den här killen jag snackade om från början. Han som vad heter det, tyckte det var svettigt på Google. Han har tydligen sagt upp sig nu. Fick precis ett sms. Aha. Men jag vet inte, vi surfar väl vidare va? Ja.